Startbilen rullar för start i lopp 5 om 5 minuter. Kan ta tider övriga prisplacerade lopp 4. Se nummer 5, Hemfneram på 15,2. 2 av nummer 8, Versace Faith, 15,2. 3 nummer 10, Defs Definitiv, 15,0. 4 nummer 7, Twix Gatio, 15,8. 5 nummer 4, Testa de Cavallo, 16,3. 6 nummer 11, Oshongo Face, 15,3. Honingsölden 5, 8, 10, 7, 4 och 11. Segnärsskötare Jasmin Ising. Drömmen om dig en gång, drömmen om dig är sann, för alltid tillsammans. Nu när alla gator ligger tomma, nu när jag är ensam. Startbilen rullar för en provstart om 45 sekunder. Sekunder. Cirka 100 meter kvar. Starten har gått här i Breeders' Crown för treåriga ston. Vi har mot ledningen nummer 5, Serava CD. Galopper där bakom för nummer 2, La Donna. 5 Serava CDR som har ledningen här i utgången utav den första svängen, följt av nummer 6 Jiggy. Diskvalificerad häst nummer 2 La Donna, Robert Berg. Först i andra spår där bakom nummer 3 Lavina, med sig där bakom 4 Mara Soon. Uppe för att passera 500 meter, halvvarvet kommer vi till på kilometertiden 12,9. Invändigt en bit ner 9 Grabbite, 11 Betty Boop Face. Följ där om av 4 Marazon som är i andra ytter, tredje ytter för nummer 10 Månskens Tösten. Där bakom finns nummer 12 Beat It. Invändigt också nummer 8 Megan Di Quattro. Men det är 5 Serava CD som leder i loppet. Kommer här ur den andra svängen följt av nummer 6 Jiggy. Uppe för 1000 meters passering då Serava CD upp till varvet på en 14,8. Leder med 3 Lavina på utsidan. Vi har galopp i kön för 8 Megan Di Quattro. Ryggledare nummer 6 Jiggy, andra ytter för 4 Mara Soon. Tredje ytter 10 Månskens Tösen. Där bakom också nummer 12 Beat It. Invändigt finns ett Rouge Tile som trea på innerspår, 4 på innen, där är 9 Grabbite. Ute då på den sista bort långsidan. 600 meter där framme till mål för 5 Serava CD. 6 Jiggy följer det bakom 1500 meter på 14,9. Vi har i andra ytter nummer 4 Mara Soon. Först i andra spår 3 Lavina. Det är läget här i mitten av den sista svängen. 5 Serava CD leder. På gång via spåren 10 Månskens Tösen. Snabbt fram nummer 10 Månskens Tösen är ute i banan. Mellan hästar finns nummer 4 Mara Soon. Galopp för Månskens Tösen. Där framme nummer 5 Serava CD. Provar de längre ut men det är fortfarande Serava CD. Vi har Lavina i andra spår. Ryggledaren för 6 Jiggy. Här kommer 4 Mara Soon. Närmar sig sista biten, men sista biten 5. Serava CD. Diskvalificerad häst nummer 10 Månskens Tösen, Björn Goop. Lopp 5. AB Carl Hedins lopp. Breeders' Crown, treåriga ston. Där ser nummer 5 Serava CD. Körde Mats i huset, tränade Hans S. Strömberg, ägd av T. Pettersson med flera, uppfödare Skromstad Stuteri AB Bro. Segertiden 13,9. 2 var nummer 4 Mara Soon och 3 nummer 6 Jiggy.
Ordningsföljden 5-4-6. Prisutdelare här är Andreas Alm från Breeders Crown och Svensk Travsport. Stort grattis Mats! Tack så mycket! Jaha, nu ska vi vända oss mot kameran också. Den har vi där och sen så... Det här var väl väldigt trevligt att få vinna med sån här fin häst? Ja, absolut. Och hon har gjort bara bra lopp hela tiden. Kul att ha fått köra de här två gångerna nu och att det blivit seger båda. Det kan jag tro. Normalt så innan du slog igenom så var du ju oviken annars på den här dagen. Ja, precis. Och... klart det är roligt att få vara med i de här sammanhangen och köra mycket pengar och fina hästar, så det känns bra. Men Oviken är inte dumt det heller? Nej då, det är mysigt där på midsommar med mycket folk brukar vara. Det är inte helt fel om någon har någon sån planering de närmaste åren, så ska man gärna besöka det. Det låter väldigt trevligt. Du kör ju rätt så flitigt, många fler lopp idag. Vad är bästa chansen sedan? Ja, det kanske är Donna Summer då som har spår ett där i något lopp på slutet. Håller hon sig trav och löser sig från innerspår, då kan hon vara med där framme. Imorgon V75? Nej. Ingenting, så att du kör led imorgon eller? Precis. Det ska bli skönt med ledig då. Det är ledig dag till midsommar, det förstår jag mycket väl. Du har ju varit med ett tag nu. Vem är den allra bästa häst som du har kört i din karriär? Ja, jag vet inte. Jag har fått kört många fina hästar. Både på Varmbrod och Kalbrosidan. Såklart så dominant som Odd Herakles var de sista åren i Kalbroseliten så kanske han då. Men jag har fått kört många fina Varmbrod också. Och det är idag det loppet som du vann i fjol körs? Precis. Det går eftermiddag någon gång, så får se om man försvarar titeln. Han och Månlycke möts idag. Det blir spännande att se det också, men njut av den här segern och så har vi en trevlig segerdefilering. Ja, ska jag göra. Tack. Vi ska inte glömma skötarna. Här är vi skötaren till den här vinnaren. Kan du presentera dig? Ja, Martina Jonsson heter jag. Och du är ju ett välkänt namn här, för du är ju hemma i Kipars. Jajamän, det stämmer. Du sköter ju en annan rätt bra häst också. Ja, jag gör ju det. Hur kommer det att kännas? Ja, det är jobbigt bara du nämner det. Ontrack Piraten som idag gör sin sista start och ska avtäckas. Och sen så lär du ha lite intressen i honom efter det här. Ja, men precis. Tanken är att han ska flytta hem till mig till gården, så ska han ridas. Men jag hoppas han inte bara blir ridhäst. Kan du inte tänka dig att de här sponsorerna får använda någon segerdefilera? Du kör med dubbelsulky? Jo, absolut. Vi har ju sagt i Dalatravet att han står till deras förfogande. Vilken grej att företagarna får leda defileringen och någon får köra Ontrack Piraten. En av de mest välkända hästarna i travsportens historia nu. Ja, men det stämmer. Det är häftigt. Stort grattis till det här, och så skulle det bli spännande att se Ontrack Piraten. Hur känns han i värmningen? Han har inte värmt än. Då vet vi inte det, men lycka till. Tack. Congratulations.
congratulations and celebrations. When I tell everyone that you're in love with me, congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart,